Det är inte lika bra. Jag måste nästan testa detta. Ja, men gör det. Men jag gör ju rätt ju. Vad snackar du? Ja, men Janne, du ska ha händerna i sidan. Kan man typ så död på det så att man inte... Nej. Det är inte ett spel på Här det fattar viset. jag Det inte är träning eller dans eller vad man ska kalla det. Varför är det rött? Det är skitbra! Det är smucho. Jag känner verkligen smucho. Det är det bästa jag sett. Det är du som har varit bort det. Nej, det är... Om det är någon som håller reda på grejerna i rummet så är det väl ändå du. Jag har väl aldrig haft noll koll på det. Det är så hon får lägga fram kläderna hos mig på morgonen. Chicks getting on. Look at you go. Oh, Jersey Shore style. Yeah! Alltså det är som en groda. Hur fan gör man det? Skiten. Whatever. Ha! Ja, jag har sagt något. Sign up. Ja, men det här känns ju bara... Yeah! Det här är kul. Ja, det är skitduktig. Jag är jättedålig. Jag är jättedålig på det, men jag tycker det är jätteroligt.